Hej och välkomna till Skallkrokens hamn. En bit utanför Halmstad vid Haverdal. Vi kom ganska sent igår. Så nu sitter vi här och tar lite frukost. Och sen ska vi ut och gå och kika lite på ställplatsen här. Vad som finns att bjuda på i form av toaletter och dylikt. Lite muligt är det ute. Lite muligt är det, ja. Och det är ju ingen jättevärme nu, slutet på september. Igår var det faktiskt lite kyligt. Ja, det var lite kyligt. Men det var skönt att värmen och köra på in i husbilen. Ja. Är du med och gå, Tina? Ja, strax. Du kommer? Jag kommer. Bara ta en liten sån här disk. Det är så tråkigt om man får disk som står. Då väntar jag utanför. Gör du det? Och här ser ni då att samtliga platser måste bokas. Och det har de på hemsidan där. Så det var rätt smidigt. Var ute i god tid är ett tips. Det fanns en plats kvar här när vi skulle boka. Och då var vi ute 5-6 dagar tidigare. Och vi är framme i alla fall i mitten av september, så att det gäller att vara ute i tid. Tydligt markerade platser, och varje plats har också ett sånt här fast träbord. Vilket är ganska enkelt om man vill äta lite snabbt eller fika sådär. Mycket smidigt. Satt ut blomsterlådor också för att markera platserna. Det är vackert och fint. Kommer du då så går vi en sväng. Så. Häng med nu. Nycklarna. De har jag inte, nej. Nej, det är därför jag frågar. Andra sidan. Ja, men du vet, kan man ju säga något. Det är ju ganska kort. Så vi går och kika en sväng på hur det ser ut här på ställplatsen. Här har vi miljöstationen, ser vi. Tina, hon brukar ju ha stenkoll på miljöstationer. Ja, den var väl ganska okej. Är den godkänd, Tina? Tycker jag väl. Tycker jag det är det? Ja, det tycker jag. Jättebra ordning och skyltat. Titta. Och precis jämte dig där har vi ju gråvattentömningen. Gjuten platta här. Och här borta ser jag på väggen har vi latrintömningen. Och med slang man kan spola ur och sådär. Vad trevligt på promenadstråk. Här har vi klubbstugan, antar jag. En liten veranda. Tina är på spaningsuppdrag här. Ser jag ju. Ända slammade master. Kände jag att den kan vi väl ta en sväng på. Det är en liten vandringsstig här. Som du behöver vara på oss. Ser ju trevligt ut. Det hållet. Tina? Ja. Ska vi inte gå ner och titta där nu först vid toaletterna här när vi är förbi här så vi får med det? Ja, men då gör vi det. Här på morgonen här på gräsytan var det ett litet tält och ett par cykelsemestrande. Lite kallt kanske. Här har vi då... Ska vi gå och titta, Sally? Toaletterna. Ja, gå och titta. Kom nu. Här är det öppet, ser jag. Ska vi gå lite närmare här och se hur det ser ut. Ser det fint ut? Superfräscht. Ja. Helt kaklat. Kan gå in här lite ett tag. Järnvägar. Lätt att stöda. Ja, väldigt fint.
det är väl en liten utedisk där, Tina, eller? Eller vad är det? Det känns som så, ja. En liten disk. Under tak. Ja. Slänga sopor och du har diskmedel. Varmt och kallt vatten är det med, ser jag. Ja, det är det. Ja, ja, det är fint. Och diskbas då hela rubbet. Men det här var lite mysigt här. Och här är en liten grön yta bakom. Det blir lite lä här bakom. Bakom bergen här. Ja. Mm. Lite utemöbel och sådär. Jag har inte dumt. Ja, här skulle vi ha lukt-tv. Här luktar det nu väldigt mycket tång. Ska du gå ut till den här vita byggnaden längst ut där? Ja, lite så tänkte jag, ja. Vid piren? Ja. Ska du hänga med? Kom så. Ja, jag kommer. Kom. Hittar du något intressant? Ja, det gör jag. Något väldigt intressant. Kom för att se. Ja, du bara jävlas med mig, antar jag. Jag hittade lugnet. Lugnet hittade du här, ja. Härligt, det luktar tång och det är tyst och skitfullt.